Nu ligger mörkret tätt runt knuten och jag hoppas att ni har tid till lite julmys tillsammans. Ni som har varit här senaste veckan, ni har fått titta på bohemernas julfirande på Stortorget i Gamla stan, där vår nya föreställning av La Bohème tar plats. Jag vill tacka er för att ni följer oss här på Operan. Och jag vill också ge er en lite tidig julgåva. Vi har premiär på ett helt nyskrivet verk i januari, Medea av Daniel Burtz. Jag hoppas att vi ses här under vintern. God jul!